Pelle. Pappa, filma. Förlåt, Pelle. Men vi har ju gått igenom det. Det var en dyr, det är det att ibland betalar jag mig. Alltså, den här Öresundskraft kommer vara tredje månader. Ja, men då har vi har det att ut här en stor del stämmer. Fan, vad lik hon är. Vad heter det? Kuba. Hämta min bok. Kanske fick sämre än det.